Det finns en paradoxal saknad och längtan efter den mamma som födde och lämnade mig. Jag kan inte älska den frånvarande biologiska mamman. Jag vet inte ens vem hon är. Därför kan jag egentligen inte heller hata henne. Det finns förbjudna frågor till henne. Oändligt många, alltid ofrånkomliga, obesvarade. Jag ältar dem om och om igen. Det måste ändå få vara tillåtet att tänka dem. Jag vill veta att det finns en mamma någonstans i Sydkorea som är min. Den vetskapen är en omöjlighet. Ett enda faktum kvarstår. Hon lämnade mig. Jag är ju här. En människa lämnar sitt ursprung, färdas över hav och kontinenter. Men kan vi lämna vårt ursprung? Bär vi det inte alltid med oss? Här ligger två romaner om Badin. Badin var morianen vid Gustav den tredjes hov. Han som liten pojke fördes från Västindien till Stockholm. Han fick namnet Badin som betyder upptågsmakaren. Här finns Ylva Eggehorns En av dessa timmar och Ola Larsmos Maronberget. Han uppfostrades ju jämsidigt med Gustav den tredje, den här pojken. Ett sorts exotiskt inslag vid hovet, ett socialt experiment kan man väl kalla det. Era källor är delvis detsamma, era romaner är väldigt olika varandra. Du Ola, du har ju också en nutida handling som kryssar över 1700-talet. Medan Ylva befinner sig i 1700-talet. Men likväl är det en sorts 1900-talsroman kan man säga. Men varför är Badin en fixpunkt idag, Ylva? Ja, kanske för att han är den som inte hör hit och ändå finns här. Vi behöver kanske se på vårt eget genom någon annans ögon. Men jag kan egentligen inte tala i generella termer om det här. Utan det är ju faktiskt så att jag hörde talas om Badin och hans levnadsöde för sådär 12 år sedan. Och blev väldigt engagerad och tänkte det här skulle jag vilja berätta om. Varför passade han för ditt berättande, Ola? Ja, jag brukar säga ibland så här, jag tycker att romaner kan vara som ficklampor. Att man lyser in i de mörka hörnen med dem. För i de där bortglömda hörnen finns alltid de bästa berättelserna, som jag ser det. Det här är ju verkligen en bortglömd berättelse. Och samtidigt när man frågar svenskar omkring sig, vet ni vem Badin var, vet ni vem Morianen var? Så visar det sig att förvånansvärt många har hört namnet. Att det är en person som har funnits någonstans i allmänmedvetandets utkanter väldigt länge. Ja, du skriver på talmans dagbok där att den delvis är oläslig därför att den består av både svart och rött bläck. Mm. Är det så i verkligheten? Ja, den finns i verkligheten. Den ligger på Carolina Rediviva i Uppsala och kan alternera det alltså mycket estetiskt mellan två olika färger i bläcket. Ja. Men är det röda bläcket verkligen oläsligt eller blir det det för din romanperson därför att han arbetar med en fotostatkopia? Ja, det går att läsa alltså fläckvis här och där. Va? Men för en, så att säga, den vanliga läsaren som sätter sig med det lilla häftet då, så tror jag det tar viss möda. Ja. Ni måste ha haft lagt ner mycket möda på 1700-talet, det förstår man när man läser era romaner. Så här låter Ylva Eggehorns 1700-tal och i centrum står Gustav den tredje. Monarken bär sitt liv i ett gyllene kärl där guldet börjat flagna. När börjar en människas hopp förbytas i en smygande misstro? En av dessa timmar sker det. Det stora uret som styr våra liv får en skorrande ton i sina slag. Så många timmar det tar att forma en människa. När konungen var 5 år hade han redan börjat lära historia, geografi och främmande språk. Naturligtvis fick han inte leka med andra barn. Lackskorna klämde hans växande fötter. Värjan tyngde hans barnahöft. Men ett barn vet omedelbart vilket pris som krävs för att förtjäna de vuxnas kärlek. Mammas ögon log när han kom snubblande genom salarna för att visa vad han lärt sig. Charmant, délicieux mon fils.
Till varje pris måste han undkomma det förakt som lyste i hennes blick när hon betraktade sin gemål, den sävlige Adolf Fredrik. Han fick inte stamma eller tystna. Briljera, mitt barn. Se till att mamma applåderar. Så många timmar av uppriktig önskan att lära sig, att betala priset. De fann honom i sängen, nattklädd men stående på knä, med armarna i kors över bröstet och tårarna strömmande över ansiktet, och den barnsliga, tunna rösten uttalade hänfört replik efter replik ur ett skådespel han hört och genast lärt sig utantill. Barnet var utom sig av en feberaktig glädje, för stor att bära en sån spenslig kropp. Drottningen kysste honom nästa dag vid Livén, men hennes blick var inåtvänd och frågande. Så många år av förhoppningar om glädje. Och ett underbart år i hans liv rörde kärleken vid honom. Han var 24 år. Och den kvinna han förälskade sig i var årsbarn med honom. Charlotte Duyer, gift Durier, lät sitt tjocka hår översvämma hans ansikte. Kysste honom blygt och hett, som om han varit ett juvelskrin. Älskade med honom så att slottsparkens alla träd började tala till honom om fritt fall ner i gräset. Han sparade hennes brev hela livet. Den äktenskapliga sängen låg oskrynklad i 9 år. Hans mor lät honom inte ana vad hon ansåg om saken. Ända tills första barnbarnets födelse var ett faktum. Då steg föraktet ur henne som en isande örfil. Varför kunde hon inte hålla det tillbaka, trots att hon visste att det skulle slå tillbaka mot henne själv? I vilka nätter hade det vuxit? En av dessa timmar är hoppets bägare urdrucken. Glädjen samlar ihop sitt släp och drar långsamt ut ur rummet. Hur mycket ömhet måste vi inte kosta på oss själva för att stå ut med de år vi har kvar? Kring denna glädje kretsar den här romanen mycket. Du talar till och med om glädjens akademi. Ja, faktiskt har jag skrivit den här romanen som en slags undersökning av glädjens villkor i vårt lilla trumpna land. Och jag försöker följa olika personer, inte bara Badin, för att se vilka strategier de använder för att bevara sin glädje. Och då finns Glädjens akademi där som en strategi. I din bok så bär ju Badin den naturliga glädjen. Han skrattar gärna, kan nästan inte dölja leendet. Och det är det här skrattet som inte uppstår på maktens villkor. Jag menar, jag har inte försökt att beskriva Badin som en oskuggad person. Han är kanske snarare det här välvilliga barnet som härbärgerar sin egen smärta och skonar sina förövare och inte känner av sin sorg, men det finns där. Men han har någonting Mozartskt över sig. Ja. Och det tycker jag är intressant då, eftersom det här är en tid då monarken försöker så att säga att importera glädjen. Han är ju en gåva, Badin, från början. Han är det, på gott och ont. Ja. Och gåvan ska glittra, som du skriver. Just det. Sen finns det ju en annan... Ja, när du fortsätter att undersöka glädjen så talar du om att det finns en glädje som är väldigt speciell för att sorgen har fått tid att framföra sitt ärende. Ja, just det. Jag har ju velat berätta om en speciell sorts tid som uppstår när en människa som har gått igenom ganska svåra saker ändå lyckas bärga någonting av sig själv genom storm och förlisning. Och den tiden är en slags glädjens tid som kan härbärgera också det som har varit smärtsamt. Jag försöker att berätta om det. Det finns ju en man som heter Rosenberg i den här romanen. Han kanske är den som tydligast visar på den här möjligheten.
Sen har du fantastiska bilder också utav glädjen på flera ställen. Jag tänker på när bleka lakan i rummet och så kommer Armfelt in och river i tu dem med sitt uppkäftiga skratt. Ja, precis. Det är kanske inte bara en bild av glädje, det kan ju också läsas som en deflorationssymbol. Jag kom att tänka på bland mycket annat när jag läste din roman, ett yttrande av en engelsk författare, att det egentligen bara finns två verkligt intressanta ämnen, nämligen sex och 1700-talet. Och det är ju som du skrivit den här boken för att verkligen lägga dig på de där ämnena. Ja, visst, det var ju så jag tänkte. Ja. Nej, men för att inte skämta om det så bedyste ju en hel del älskog i denna bok. Ja. Och det är väl ett av de teman där man känner att du faktiskt har tagit rätt stora friheter. Tror du att 1700-talets människor älskade på det sätt som du beskriver? Eller gör du blanka fan i hur de älskade och låter de älska som du skulle vilja att de älskade? Ja, kanske snarare det. Ja. Uppriktigt sagt. Och jag är mycket medveten om att jag har inte skrivit en 1700-talsroman. Nej, du säger ju det efteråt också. Utan jag är en 1900-talsförfattare som fantiserar om 1700-talet. Men hur de förhåller sig till sina livs begränsningar och sitt livs smärta, det har jag försökt att förstå utifrån deras tid och deras kunskapshorisont. Ja. Så gott jag kan. Ja, och kanske också det här med glädje som Gunilla sa, att deras sätt att glädja sig, det är ju ändå annorlunda än vårt som du framställer. Mm. Mm. Det är plötsligare, på ett sätt våldsammare. Mm. Oväntat. Ja. Sen märkte jag när jag läste om min roman, för man är ju den första läsaren av sin egen text. Mm. Läste om den några hundra gånger i somras. Så upptäckte jag att jag har faktiskt en väldigt markant, tycker jag då, struktur i berättelsen som påminner mig om H.C. Andersens saga om kejsarens näktergal. Och det beror på att jag har haft med mig den berättelsen i flera år, tror jag. Kejsaren av Kina som har då en näktergal som kommer flygande och sjunger för honom och hela hovet är betaget i denna vackra sång. Men han är ju så grov och ansenlig, han passar inte in, så då kommer något snille på att konstruera en mekanisk näktergal som är mycket vackrare och sjunger lika bra. Och alla tycker, jo, det här låter också fint, va? Fiskarna nere vid hamnen sitter där på sina bänkar och säger, ja, det låter fint. Det är något som fattas, men det är svårt att säga vad. Och sen går den här mekaniska näktergalen sönder. Kejsaren blir svårt sjuk. Han är döende. Han sörjer över att den här första autentiska näktergalen har försvunnit. Så kommer den riktiga näktergalen tillbaka en kväll och sätter sig på fönsterbläcket i kejsarens sovrum. Och sjunger för honom. Och han får nytt hopp och nytt mod och den autentiska näktergalen säger, jag kommer att komma tillbaka, men bara när jag själv har lust. Mm. Alltså det här är en sång som inte är på maktens villkor, som inte går att manipulera. Mm. Och så säger näktergalen till kejsaren, det tycker jag om, jag älskar ditt hjärta mer än din krona. Det är någonting av att människan är mer än det hon har uppnått, en position hon har uppnått. Och jag tyckte efter ett tag då när jag läste, man gör sin egen tolkning av det man har åstadkommit, att det fanns en del stråkdrag av den här berättelsen med i. Alltså inte som en kontrast mellan naturen och konsten, för att den här riktiga näktergalen i berättelsen är också en konstnär som sjunger, en musikant. Men kanske som en kontrast mellan det flödande livet och våra avsikter. Gustav III är en man som har väldigt många avsikter, goda avsikter. Och ändå är han en djupt tragisk person. När H.C. Andersen skrev den här berättelsen får man anta att ett av syften var att framställa en kontrast mellan å ena sidan hovet, aristokratin, överklassen och å andra sidan monarken. Mm. Han var ju royalist. Ja, visst, naturligtvis, var han det. Som god dansk. Och det är kanske egentligen det berättelsen handlar om. Och du menar då att du har velat lyfta fram till Gustav III som egentligen höjer sig över den maktkultur som han var representant för? Ja. Det gör ju, men tycker jag du gör exempel i det här avsnittet och de hoppet som du läste här. Ja, det finns en slags parallellitet i Badans och Gustav III gör det också rent praktiskt. Mm. De är jämngamla, de växer upp vid samma hov. En av dem har Lovisa Ulrika som biologisk mamma, en annan har henne som fostermor. Och vad gestaltar de för bilder av
livet och makten och våra förhoppningar om glädje. Och hur går det, så att säga? Ja. Också i din roman, Ola Larsmo, så finns det ju starka porträtt av Gustav den tredje. Nu ska Morianen själv berätta. Många hade fruktat för att konungen åter skulle genomlida ett anfall. Men redan morgonen den 24 tog han, fullt klädd och till synes samlad, i tur med sina uppgifter. 3 dagar senare kom så griftefärden. Hertigen skulle föras till den sista vilan invid hennes sida i Riddarholmskyrkan. Doktorerna var färdiga med sin balsamering och staden hölldes i sorgens svarta flor, något som dock snart var omöjligt att urskilja. Naturen själv var obarmhärtig. Snön hade under den gångna veckan rasat ner utan ände. Riddarholmskyrkans klocka begynte sorgringningen. En efter en för de övriga tornens in. Jag åhörde det hela vid samlingen på borggården. Himlen var vit. Människohopen samlad i klungor kring den svartklädda glasvagn som i sitt inre bar den lilla kistan. När endast några minuter återstod tills processionen skulle sätta sig i rörelse kallades jag personligen åt sidan. Konungen sökte mig, fick jag höra. Jag såg mig om, kunde icke finna honom, vare sig vid likvagnen eller däromkring. Jag leddes åt sidan, utåt slottsbacken, och blev mycket förvånad då jag såg en enkel släde stå körklar innanför portarna. På kuskbocken underställmästare bonde. Bland innanmätets alla skinnfällar urskilde jag mig till min stora undran Gustav, blek och insvept upp till munnen. Jag ställde mig vid hans sida och inväntade instruktioner. Utan att se på mig sa han, ta plats Morian, gör mig den tjänsten att icke yttra ett ord. Det sista önskemålet var icke svårt att vidkomma. Det hade gått dagar sedan jag senast talade med honom och jag var osäker på huruvida stämman skulle bära. Jag makade mig till rätta under fällen, noga med att icke av misstag hamna allt för nära hans majestät. Men trots mina ansträngningar kom jag att sitta tätt bredvid varann, något som dock hjälpte mot kylan. Inställd som jag var på att delta i en sorgeprocession var jag ingen huvudbonad. Släden gled ljudlöst inför backen. Bakom oss satte sig följet i långsam rörelse. Turen blev lång och gick ut mot Ulriksdal. När vi nått fram till den i vintervila lagda viken nedan det mörka slottet hade en blek sol letat sig fram genom molntäcket och snöfallet hade upphört. Hans majestät satt orörlig i släden, blicken riktad mot urtavlan längst upp på slottsfasaden. Jag tyckte mig småningom förstå vad han väntade på. Hästarna trampade oroligt, lyfte rastlöst hovarna från den vindsopade havsisen. När visarna pekade på 3 slöt han ögonen och höll händerna för öronen. Något som han kunde ha sparat sig, ty inte ens slottskanonernas begravningssalut hördes ända hit ut. Tiden gick. När klockan var 3:30 hade Gustav återöppnat sina ögon. Med blicken rakt fram bad han stilla att åter bli förd tillbaka till slottet. Färden gick under tystnad över isarna in i en tilltagande vinterskymning. Jag hade, precis så som han önskat, avstått från alla ord. Den här romanen bär ju då på 2 historier. Dels där Badin och Gustav den tredje är huvudpersoner, kan man säga, och sen en färgad kille i dagens Sverige, Jimmy. Vilken kom först, Badin eller Jimmy? Ja, Badin kom ju först naturligtvis. Det var han som var mitt fynd, precis som det var Ylvas fynd då, ja, för ett antal år sedan. Oberoende av varandra, ska man säga. Ja, naturligtvis. Ja. Alltså, vi hade ingen aning om att den andra höll på med det här för ungefär ett halvår sedan. Va? Men jag skulle säga det att jag själv har inte i första hand velat åstadkomma då en roman om rasism eller sådant, va? Även om det naturligtvis intresserar mig även när jag skriver den här romanen. Utan det handlar lite om historien, alltså om hur vi ingår i historien som medagerande i en berättelse som vi kanske inte förmår urskilja totalt. Va? Mm. Och då vill jag också ha en nutida person som kan relatera till Badin, va? Mm. För att få det här spelet synligt på något sätt.
Ja, du försöker ju få historien att gradvis löpa samman där i romanen genom olika ledtrådar och spår som följs, och där läsaren får ana hälften och dina personer får påstå resten. Och det där blir ju till slut en mycket ambitiös konstruktion, som jag uppfattar det, där de bägge sidorna ska stå och belysa varandra. Och det, när jag läste den så kunde jag ändå inte undgå att reflektera över hur stor skillnad egentligen är mellan en författares roman och en läsares roman. Om jag skulle som kritiker eller litteraturvetare göra en beskrivning och en analys av din bok, då skulle jag naturligtvis bli tvungen att i första hand utgå ifrån den här konstruktionen som du har gjort den. Men risken är mycket stor att det jag skulle producera då egentligen mest skulle vara ett protokoll över en utebliven läsupplevelse. När jag däremot läste din roman, struntade i det här, så fann jag att natten efter jag hade kommit till sista sidan så vaknade jag och trängte på tre ställen i den. De hade borrat sig in i mig och jag kunde inte bli kvitt dem. Det ena var den scen du läste nu, Gustav den tredje. Sorg över det här barnet som dog halvårskammalt för honom. Mm. Det andra är en scen i samtidsberättelsen om Jimmy. Alltså när vi är på 1990-tal. När han ska uppvakta sin son Theo på sexårsdagen. Ja. Och hur viktigt det är att han ska lyckas genomföra den uppvaktningen tillsammans med den hustru som han redan är skild från och som han bråkar med hela romanen igenom. Och hur de ska bära fram den här tårtan där det står 10 och 6 år. Alltså. Och det tredje är i slutet av boken där det förklaras i den fiktion du skapar då hur den här morianen kom till Sverige. Nämligen genom att hans pappa som är slav rymmer och blir medskyldig till ett mord på en plantageägare och rymmer upp på ett berg och där lyckas komma i kontakt med en gammal dansk som han en gång har räddat livet på. Och som alltså skyldig honom en tjänst, påminner honom detta och säger att den tjänsten måste bestå att du tar bort min son härifrån. Och sen uppenbarligen kastar sig fadern i havet för att undkomma hundarna som förföljer honom och drunknar alltså. Och tar man de tre senare tillsammans, då blir det ju en bok som handlar om far och son. Jo, det är riktigt alltså. Och det är ju som sådan som man fortsätter att leva med den här boken. Ja, jag vet inte om du har någon reflektion till det. Jo, men alltså det är ju historien va? Ja. Historien består av levande människor och deras band till varandra på olika sätt, ekonomiska eller släktskapsband och känslomässiga. Ja. Och just det här som du beskriver nu, alltså, det blev med tiden viktigare för mig medan jag skrev på boken. Alltså. Du såg det själv innan den färdigheten? Ja. Alltså, jag började ju med den här udda existensen då, Badin, och hur det kan kännas att det ständigt tillskrevs olika roller av omgivningen. Va? Ja. Men sedan så under skrivaktens gång så dök de här fäderna och sönerna gradvis upp och ville upp på scenen och mer in i centrum. Ja, de kommer ju verkligen rakt in i ett eget rum och blir kvar där när romanen, när man måste slå upp titelsidan för att komma ihåg vad romanen heter. men det är ju även så, det kan vara ibland mycket små detaljer i läsningen. Jag tänker på det till exempel i din roman, Ylva. Det plötsligt kommer såna här bilder som du talar om en ung kvinnas bröst som lyfts upp på det här 1700-talsmässiga sättet. Mm. Och så får du jämföra sig så här. Som två barn som gått vilse och somnat med huvudna mot varandra. Ja, det blir liksom ingenting kvar bredvid den bilden, för den är så bra. Ja, man blir överraskad själv. Ja, jag kan föreställa mig det. Ja. Jo, det blev jag gång på gång över de här bilderna som steg upp. Och det kommer tillbaka, det är så den inleds också, den första bilden. Ja, just det är bilder och så skapar vi ju på sätt och vis berättelsen om våra liv. Och det intressanta tycker jag med både Badin och Gustav III, det är att de är skrivande personer. Mm. Även om de inte är det i så väldigt hög utsträckning och man har inte uppmärksammat det. Mm. Gustav III har uppmärksammats mer som instiftare av olika akademier. Inte som författare, som den som försöker skriva ihop någon slags helhet eller läkedom. Och Badin då är ju uppmärksammad som det här exotiska föremålet och kanske sanningsvittnet som inte röjer hemligheter. Men han skrev ju också en liten självbiografi. Mm, mm. Så här håller vi på allihop. Och det är barnets arbete med att få ihop motsägelserna i tillvaron med språkets hjälp på något sätt. Som jag fascineras av. Så jag märkte också under skrivandets gång att det hände saker. Mm. Och det som hände för mig var att frågan om hur barnet bärs åt alltså, för att klara av livsresan blev starkare. Det perspektivet finns med. Både när det gäller Charlotte
Badin och Gustav III. Skrivandet ger ju också en väldig makt åt personerna. Ja. Du skriver att när Gustav III skriver, då har han äntligen en makt han alltid önskat sig. Ja, just det. Då kan han... Makten att föra olyckliga och besvärliga händelser till ett lyckligt slut. Ja, och till en meningsfull helhet. Ja, just det. Snarare det. Men han säkert litteraturens ursprungliga funktion. Men det här som Horace säger, tre episoder står kvar, tre bilder. Är det så man vill bli läst? Är det så du vill bli läst? Så jag är väldigt glad över att du överhuvudtaget blir läst. Att boken så att säga lever sitt eget liv, att olika sidor av den häktar i, som Carl Borrelik då, i olika människors medvetande, det tycker jag är alldeles utmärkt. Just de tre sakerna är ju inte det som jag själv har upplevt som centralt när jag skrev. Va? Men by all means, alltså, boken måste kuta ut och fastna hos olika människor på olika sätt, annars är det ingen levande roman. Men jag tyckte slutavsnittet här var så oerhört starkt. Jag fick nästan en känsla av att här börjar en ny roman och känner den här snopenheten. Åh, vad kort! Ja. Men det kanske också var väldigt värdefullt, för det öppnar ju möjligheter för oss läsare då att tänka vidare över vad ursprunget var egentligen. Det handlar ju om människor, alltså, i olika plan i historien som hänger ihop på de mest bizarra sätt ibland. Ja. Och i grunden finns ändå det här som har lyft Badin ur hans miljö i Västindien, nämligen den mycket kallhamrade handeln med människor. Va? Precis. Jag kände att detta skikt måste in i berättelsen också. Vid sidan han var ju också en vara, ett föremål. Och hur mycket deformeras vi av såna här övergrepp? Det funderar jag över också då i romanen. Men han var ju lika främmande i det svenska 1700-talet som vi idag skulle vara när vi tittar in i det. Ja. Han blir på något sätt vårt öga där. Mm. Jag har tänkt på det när man betraktar porträttet av honom som hänger på Gripsholm. Vi föreställer oss ju att det är vi som betraktar den i främling och försöker förstå oss på hans gåta. Men tittar man en lång stund på denna bild så ser man ju att det kommer en blick ur den också. Ja. Han betraktar oss. Och det är kanske det som är främlingens funktion i vår tid också. Att han gör invanda synligt, de tysta samförstånden, självklarheterna som vi är blinda för. Genom att vi ser en annan blick skära igenom allt det här så kanske vi får syn på det på ett annat sätt. Sverige, det är det enda land jag känner. Det är mitt hemland. Det finns inget annat alternativ, inget annat land för mig att leva i. Ändå finns det andra landet alltid inom mig. Och längtan dit. Till mitt land. Sydkorea. Som ändå inte är mitt. Jag har aldrig varit i Sydkorea. Aldrig levt där i egentlig mening. Kan aldrig leva där. Astrid Trotzig kom till Sverige som adoptivbarn 1970, 5 månader gammal. Hennes berättelse handlar om kluvenhet, om ensamhet och om sökandet efter ursprung. I fjol återvände hon för första gången till sitt främmande hemland. Högst upp i tornet finns ett slitet och unket café med nedsuttna galonfotöljer som bara serverar pizza, glass och vattnigt kaffe. Längst ner finns en rörig och dammig souveniraffär. Båda ställena gör att jag återigen får en känsla av att befinna mig i ett öststatssamhälle. Jag kan inte förklara varför. Den unga kvinnan som arbetar i affären är i min egen ålder. Hon är obehagligt underdånig och efterhängsen. Jag ska köpa vykort och hon står bredvid mig hela tiden. Det är enerverande och irriterande. När några andra presumtiva kunder dyker upp springer hon som en skottspole mellan dem och mig. Det hela är på något sätt beklämmande. Om jag levt kvar i posen hade jag kanske arbetat i det här tornet. Astrid Trotzig, du är debutant. Det här är alltså din första bok. Den har fått oerhört stor uppmärksamhet. Är det en dagbok från början? Nej, det är det inte. Jag har aldrig skrivit dagbok. Jag gjorde det när jag var tonåring, för jag trodde att om man skulle bli författare så skulle man skriva dagbok. Men jag klarade aldrig av det, så att det här är kanske min revansch. Ja, boken är ju ett projekt. Jag vill ta reda på vem jag är, vem jag kunde ha varit. Är projektet slutfört i och med den här boken? Nej, jag tror inte att det någonsin blir slutfört. Inte det här projektet.
projektet i alla fall. För att jag är ju fortfarande adopterad trots att jag har skrivit den här boken och det har ju inte förändrat den situationen. Så att det är väl en del av projektet att skriva boken, att resa till Korea, men slutet tar det aldrig. Är frågorna fortfarande lika pockande som de är i Kanske boken? Inte lika pockande som när jag började skriva, men de finns ju kvar naturligtvis. Jag kommer att tänka på att Martin Wells en gång definierade författare som en person som förändras genom att skriva. Och om det du säger är helt och hållet uppriktigt så betyder det att du åtminstone ännu medan du skriver denna bok inte är författare i denna bemärkelse. Det tycker jag man känner, att den här texten har sin stora styrka delvis genom att stå utanför litteraturen. Hur ser du själv på boken? Ja, jag tänkte väl inte så att, som du frågade om det var en dagbok. Jag har inte skrivit den som en dagbok. Jag har inte heller skrivit den som enbart en, vad ska man säga, skön litterär produkt. Även om jag naturligtvis haft vissa ambitioner med språket och formen. Mm. Så att det är inte det kan så... man ju ha ändå utanför skönlitterär. Jo, precis. Men jag har nog inte tänkt så heller på någon speciell genre när jag har skrivit det. Utan det var svårt att peka på något som en bestämd skulle höra in i. Jo, precis. Så att jag har skrivit på och sen har det blivit som det. Det är nästan som ett protokoll ibland, tycker jag, som du för. Mm. Det handlar inte bara om resan utan också om de här tidiga konstaterandena som du gör. Till exempel om ditt förhållande till den biologiska modern. Och jag tänker på att i dem så finns då en exakthet som är på något sätt förutsätter att du inte stiger in i litteraturen. Om man citerar en rad som den här, det kortaste stycket i boken tror jag, det lyder: jag vill inte att hon ska vara död, men inte heller att hon ska leva. Det är helt enkelt bara en rak motsägelse. Mm. Och hade man gjort det där i litteraturen så hade det funnits en väldigt frestelse att på något sätt lösa upp denna motsägelse och låta den växa in till något där en djupare gemensam grund eller ett tredje alternativ eller någonting skulle träda fram. Men genom ditt sätt att skriva så kan du göra det här. Du kan bara säga det. Och då känner man att ja, precis så är det. Det är sant. Det där är sanna. Därför att när man kommer till det här sättet att känna, då är det bara den absoluta motsägelsen som har någonting att tala om för oss. Mm. Jag tycker du berättar om någonting som är omöjligt. Men det är just det du lever i. Och det är så osentimentalt. Men Astrid, just den raden, strök du fram den? Eller stod den där i sin ensamhet från början? Nej, den är skriven så. Det kom väl spontant. Gäller det överhuvudtaget alla de här stycken? Nej, så det är olika naturligtvis. En del stycken har jag skrivit om väldigt många gånger för att hitta rätt tonläge, rätt ord. Medan andra stycken har kommit mer spontant och där jag inte har velat ändra så mycket. Mm. Men det är olika. Staffan Söderblom, Diktens tal heter den här lilla fina boken. Undertiteln är En poetik. Här läser du Tranströmer, Bengt Emil Jonsson, Gunnar D. Hansson, Bob Dylan på ditt alldeles särskilda vis. Men den heter En poetik, och en poetik är egentligen läran om hur ett diktverk bör vara utformat. Ja, och det är inte den här poetiken. Nej, den är inte det. Nej, det är naturligtvis ett vanskligt tilltag att kalla en bok med essäer om poesi för en poetik. De författarna som du nämnde här har inget... Det skulle vara svårt att veta vilka lärdomar om hur poesi bör skrivas om man tog de här exemplen, eftersom de är i en bemärkelse representerar olika poetiker. Men ändå. Samtidigt så när jag sysslade med att skriva om dem så tyckte jag att jag var på jakt efter någonting som, lite våghalsigt uttryckt, går utanför deras enskilda författarskap och som så att säga fanns hos dem allihopa. Jag har valt att kalla det för tystnaden i brist på bättre. Mm. Det vill säga någonting som stiger upp ur texten oavsett hur den ser ut till sin form. Oavsett om den är metaforisk som Tranströmer eller antimetaforisk som Bengt Emil Jonsson. Mm. Och det är det som har intresserat mig mest. Och
då tyckte jag att det skulle vara möjligt att kalla också en sorts läsning av det redan skrivna för en poetik. Ja, när jag ser det här ordet poetik, då kommer jag att tänka på den renässans som poetiker i verklig bemärkelse, alltså handledningar i konsten att skriva eller kanske angivelse för hur god dikt bör se ut, har haft i vårt södra grannland Danmark, där det snart sagt inte finns en ambitiös poet som inte också har gett ut en poetik. Men det kanske då kännetecknar på något sätt att när du som svensk författare sätter ner skriven, så blir det inte det. Det blir någonting annat. Det blir mer av vad jag skulle kalla för poesiteori, fast den här kanske inte går så långt. Men den syftar till att säga någonting allmängiltigt om poesi. Vad beror det på, tror du? Det beror på danskarnas oerhört självklara sätt till sin egen retorik. Ja. Sätt att förhålla sig till sin egen retorik. Ja, nej, det vet jag inte. Det finns en fråga som jag tycker är intressant. När man läser poesi som berör en av någon anledning, så frågar man sig, hur kunde författaren till den här dikten veta att det var en dikt? Alltså, var inträder det stadium i diktens tillblivelse när författaren är övertygad om att detta är dikt jag skriver? Jag minns Anna Ahmat, vad hon säger, att då kände hon en speciell skälvning i kroppen. Hon fick svårt att hålla balansen och då var hon tvungen att gå hem och skriva ner det som hon tänkte på. Då var det en dikt. Ja. Det kan nog hos många vara sådana här rent somatiska symptom. Ja. Känner du igen det, Ylva? Ja, jag känner igen frågan när jag har varit på lågstadieskolor och skrivit dikter med barnen och de kommer fram med någonting de har skrivit sig. Fröken, är det här en dikt? Mm. Det är en väldigt sofistikerad fråga egentligen. Ja. Ja. Ja, fast jag menar att jag tror att de vet. De behöver inte fråga fröken, utan de vet att det är en dikt. Och sen spelar det mindre roll om dikten är bra eller dålig. Därför att det är en annan kvalitet i frågan. Det går en Swedenborg-våg över litteraturen i Sverige. Emanuel Swedenborg dog 1772, bibeltolkare, andeskådare, naturforskare. Han sägs vara en av världens mest kända svenskar. Här ligger biblioteket i Lusthuset av Lars Bergqvist. Det är 10 uppsatser om Swedenborgs alla kunskaper, eller många av hans kunskaper. Det är en sorts förstudie till en större bok om Swedenborg. Här ligger också Arcana Celestia av Swedenborg själv, som är, ja, det är väl tolkningar utav första och andra Mosebok. Jag tror inte alls att det är allihopa, för det lär vara väldigt många som är nyöversatta då från latin. Men så ligger också den här boken som väl kommer att få oss att närma oss Swedenborg lite till mans. Olof Lagercrantz, Dikten om livet på den andra sidan. Den har du läst, Horace. Ja, den fogar ju sig då till raden av lagerkranska författarskapsrekonstruktioner. Men den är ändå speciell och kanske svårare än de som han har gjort tidigare. Därför att om man sysslar med Dante eller Konrad eller Ekelöf, så är det ju på något sätt självklart att det rör sig om stora ordkonstnärer, och vem som helst som öppnar deras skrifter kan se det. När det gäller Swedenborg är det ju inte alls på det viset. Den som börjar slå på måfå i Arcana Celestia och läsa tycker sig snarare stå inför en torr inventarieförteckning, fast de föremål som förtecknas tyvärr är osynliga och tillhör en annan värld. Och av denna mans författarskap har då Olof Lagercrantz i sin bok gjort ett av de stora svenska diktverken. Och det är klart att denna förvandling har inletts något före honom. Dels så har ju Swedenborg varit en viktig författare för stora gestalter som, ja, allt ifrån William Blake, Balzac, Yeats och så vidare till vår egen tid. Men sen har väl också andra svenskar, Strindberg, Ekelöf, så varit inne på att Swedenborg egentligen är en diktare. Jag minns att Ekelöf skriver något på 30-talet att Swedenborg är en surrealist. Men det är ju faktiskt ingen som före Olof Lagercrantz har genomfört denna förvandling och visat oss varför och hur Swedenborg är en diktare. Och som därför på sätt och vis ersätter det gamla författarskap vi hade, alla de här tiotusentals volymerna som har intresserat specialisterna. Jag menar, vi har en lysande Swedenborg-forskning vetenskapligt i vårt land från Martin Lamm, Inge Jonsson och så vidare. Men något helt annat och helt nytt, nämligen Lagercrantz Swedenborg. Och då väljer han som kritiker att utgå ifrån, och det tror jag är riktigt, att ett verk som ska leva aldrig kan ha den betydelse för en senare tid som det hade när det skapades och för den som skapade det. För att skulle man läsa det på det sättet, så säger Lagercrantz, så är Swedenborg en öken.
Men här och där finns oaser. Och lägger man samman dessa oaser så blir de en trädgård. Och i denna trädgård kan man hoppa hit och dit. Man kan röra sig mellan hörnen helt fritt. Man är alltid i mitten, som Lagercrantz är här. Han försöker inte rekonstruera något Swedenborg-system. För det finns ju naturligtvis inte. Swedenborg är bara en skensystematiker. Hans kategorier är för många. De svämmar över åt alla gränser. Och går man fram 100-200 sidor så märker man att han själv har glömt vad han skrev för 200 sidor sedan. För han skrev fortare än vi läser. Han var ju grafoman. Och det där gör Olof Lagercrantz med en underbar intuition och med sitt oförliknliga språk och med en lojalitet som faktiskt är förbluffande när man tänker på att väl Lagercrantz inte är känd som en företrädare för de religiösa världsåskådningssystemen i första hand, i varje fall inte på senare år. Men så kommer det sådana här märkliga ögonblick i boken då, där man känner att Lagercrantz att säga tar av sig Swedenborg-masken. Och ibland kan det bara vara några ord som han säger där han står vid sidan om sitt föremål, som är i de avslutande raderna om det här med fadern och sönerna, där vi plötsligt bara hör Lagercrantz egen röst. När en far kommer till andra livet frågar han strax efter sina barn om de dött före honom. Han undervisar dem om att deras far nu är Gud och att hans egen faders roll är avslutad. Far och son beslutar skiljas för att aldrig mer tänka på varandra. Men om fadern är kvar i jordisk bundenhet tycker han strax sina återfunna barn till sitt bröst, tröttnar aldrig på att se på dem och tala med dem. Säger man till sådana fäder att deras barn gjort stor skada i livet, bryr sig fäderna inte om det utan samlar dem kring sig. Det blir nödvändigt att föra hela familjen neråt mot underjorden. Det är långt, allt för långt till Jesus berättelse om den förlorade sonen. Ja, men det Lagercrantz gör i de här sista orden, det är ju att han beslår Swedenborg med utopistens omänsklighet. Alltså nämligen att det godas princip är viktigare än individens innersta känsla. Och i de rådena så hör man redan 1900-talets deportationståg börja rulla där. Det blev nödvändigt att föra hela familjen och så vidare på grund av det här barnets försyndelse. Men det mesta som Lagercrantz tar fram av Swedenborg är ju av en art som snarare erbjuder en fantasins fest för läsaren. Jag tänker på sådana här avsnitt som när han går in på änglarnas sifferspråk. Han börjar då med en reflektion över att vi ofta beklagar oss över att språket är för grovt. Att till exempel Harry Martinsson klagade över att det inte fanns 40 olika ord för grönt. För att det var så många nyanser som han utan vidare kunde urskilja. Men har man ett sifferspråk som änglarna talar, där siffrorna inte mäter avstånd och kvantiteter, utan varje siffra är en sak, en idé, en symbol. Ja, då kan det ju finnas hur många grön som helst. 400, 4000. Och sen då så följer han då Swedenborgs beklagande redogörelse för hur detta språk har vittrat ner tills det till slut bara finns några få symboler, treenigheten, de 12 apostlarna som står för tron, 10 som är Guds tal och så vidare. Eller ett annat sånt här avsnitt där Lagercrantz rekonstruerar, vad kan man säga, luktorgeln i Swedenborgs verk. Det där att man på den tiden levde med stanker och dofter på ett helt annat sätt än nu. Och hur Swedenborg använder detta som ett teckensystem i världen efter detta. Att människor med likartade doft söker sig till varandra. Och dofterna avslöjar deras inre. Till exempel ett lyckligt äktenskap röjer sig genom lukten av bränt kanelträ. Och så vidare. Och jag menar på det sättet så öppnar Lagercrantz slussen till vad jag skulle kalla för diktens värld och låter det bästa, det levande Swedenborg flytta in där och naturligtvis bli kvar där för alltid. Skulle en sån som Swedenborg ha kommit in på författarlinjen, Staffan Söderbom? En sån som Swedenborg skulle säkert inte ha sökt. Du är ju ansvarig för det här nystartade författaruniversitetet i Göteborg. 2 års utbildning. Ja, det finns ingen terminologi för det vi håller på med. Utbildning är fel ord. 2 års verksamhet på heltid. 12 väldigt bra litteratörer. Det var 400 som sökte. Ja, det var runda 12, 400 som sökte. Parentetiskt kan jag säga att det var en hög snittnivå på ansökningarna. Avsevärt mycket högre än snittnivån på det som
jag har fått för mig skickas in till spontant skickas in till de stora bokförlagen. Mm. Vilket inte är något konstigt i och för sig, därför att det här de som sökte var personer som var beredda att lägga ner 2 år av sin av sitt liv på det här. Och det är inte alltid den sortens målmedvetenhet finns inte alltid bakom manuskript som skickas in till förlagen. Det kan inte vara lätt att välja ut de här 12 av 400 ändå. Nej, men det var flera kloka personer som hjälptes åt och de gjorde säkert ett ganska bra urval. Men det är klart att vi tackade nej till ansökningar som väldigt motvilligt i flera fall. Mm. Vi hade väl 20-25 kandidater som vi nog egentligen hade velat anta ihop. Men du måste ju många gånger ha fått den där frågan. Kan man verkligen utbilda sig till? Ja, jag känner igen den frågan. Ja. Motfrågan är, tror man att det finns en enda bra författare som inte har utbildat sig? Och sen är det då frågan om formerna för den här utbildningen. Jag tillhör dem som tror på samtalet som kunskapskälla. Och det den här utbildningen kommer att ägna sig åt är samtal. Jag tror att åtskilliga författare tidigare har fått syn på saker i det de själva skriver genom samtal med likasinnade, som det heter. Och skillnaden här är väl egentligen bara att det där samtalet flyttar in i ett seminarierum på Vasagatan i Göteborg, Valands lokaler. Mm, mm. Från att som tidigare mest har ägt rum över privata köksbord. Vad säger du, Astrid? Skulle du längta till ett sånt rum? Du skriver någonting nytt nu, har jag förstått. Mm. Ja. Jag är nog lite mer enstörig av mig. Jag vet inte, det kanske är fel, men jag är nog inte så mycket för det där samtalet. Men det är ju individuellt naturligtvis. Jag har inget emot att det finns den här typen av skrivarkurser eller författarlinjer eller sånt. Men har du gått det, på någon själv? Nej, men det passar inte mig. Nej. Jag tycker det var skönt att höra att jag inte har något emot det. Det tycks som att det finns en och annan som har något emot det. Det är lite svårt att förstå. Därför att det värsta man kan säga om en sån här sak är att den är harmlös. Det är liksom det värsta som skulle kunna falla ut av den. Mm. Och den ger ju ingen som helst legitimation för någonting som helst. Alltså, därför så bör den inte störa nattsömnen i litterära Sverige särskilt mycket, det tycker jag inte. Alltså, vad vill du säga? Nej, men jag tror att den där föreställningen om att det är lite fult med skrivarkurser, att jag undrar om inte det är någon lite romantisk föreställning om författaren och konstnären som den här gudomliga inspirationen, att man kan inte lära sig att skriva, man kan inte lära sig att bli en bra konstnär, utan det är någonting som man har inom sig spontant. Jo. Jag vet inte om det finns sådana föreställningar. Ja, det är alldeles säkert, men det finns en inkonsekvens i synsättet i så fall, eftersom vi under lång tid i det här landet har haft musikhögskolor och konsthögskolor och scenskolor och så vidare och så vidare. Men det är just alla andra former utom just för skrivande. Där är det lite. Men det är ju frågan om skrivandet är en färdighet. Det är väl det som är stridsfrågan i någon mening. Ja. Det, att spela piano är ju en färdighet. Ja. Det är klart att man går på konservatorium. Ja. Jag hörde en svensk författare som menade att språket har man medfött och därför behöver man inte lära sig att skriva. Och det var Lars Gustafsson, och det lät ju som om han hade var sponsrad av Postverket. Där jag minns en reklamkampanj där det stod skriv som du talar, och det är väldigt få författare som skriver som de talar. Ola skrattade väldigt här, va? Ja, nej, jag sitter och tänker på såna här saker som att vad de här kurserna, jag har också undervisat då på Skapande svenska i Uppsala, och vad de erbjuder är ju inte på något sätt en anvisning, va? Nej. Att så åstadkommer du ett kapitel, inledning, mitt och slut. Utan vad de erbjuder är just den här möjligheten att diskutera kring litteratur. Va? Att litteratur
byggs av annan litteratur och gärna då i samtalets form på boksidan eller muntligen. Jag menar, det är liksom som små oaser faktiskt, där den sortens samtal är möjliga i dagens litterära klimat. Men Ylva, du har ju gått igenom många stadier i författarskapet. Du debuterade när du var 13, ja. Hade någon sorts rockstjärnestatus när du var 20 och blivit inplacerad i olika fack. Mm. Ja, det jag funderar på då, jag som har utgångsläget att jag inte ens kunde gå på simskola som barn utan simmade själv då. Det jag funderar över, det är ju att det här är ju alldeles harmlöst som du säger, det beror på vad man använder det till. Och jag drabbades då av mycket framgång och publicitet tidigt i mitt författarskap, och det är ju faktiskt någonting som är väldigt fördärvligt, tycker jag nu i efterhand, när jag tittar på det. Därför att ett författarskap är en verksamhet på så väldigt lång sikt. Jag undrar om man kanske skulle kunna använda de här 2 åren till att samtala omkring just detta. Att, hur man undviker framgång. Hur man vågar bejaka ett tempo som inte är accepterat någon annanstans nästan i samhället. Mm. Därför att det här är någonting, att skriva är någonting, att bli en skrivande människa och att göra texter är någonting som tar tid och en särskild sorts tid. Som egentligen inte finns någon annanstans. Du vet vad Claes Hylinge säger? Om folk visste hur lång tid det tog att skriva skulle de tro att man var galen. Ja. Det är sant. Men kanske inte. Mm. Hur påverkades du av allt det här då, som hände kring dig? Den lärdomen då som du skulle förmedla? Jag kom i en djup kris i slutet av 70-talet. Då jag kände både språklig och psykisk utbrändhet. Och jag tyckte att jag hade blivit en pastisch på mig själv. Mm. Var det för att du var tvingat dig att skriva för många böcker då? Eller vad berodde det på? Nej, jag tror ju för sig att jag är en produktiv person. Mm. Men det var det här fältet. Jag menar, när man är ung så förstår man inte vilka ohyggliga krafter som dras igång. Ja, när man får mycket publicitet. Och jag kunde skratta åt sånt som stod i Expressen. Men du var ju en kultperson. Ja, det kanske jag var. Jag är glad att jag inte riktigt ännu förstår vidden av det. Men det jag upplevde ju vad som hände med mitt språk. Och jag vet att någonstans där 79-80 så förtvivlade jag faktiskt. Så tänkte jag kommer aldrig att hitta tillbaka till mitt genuint konstnärliga språk igen. Jag har blivit en konstgjord anekdotgalen. Det var smärtsamt men väldigt fruktbart. Och då hittade jag ett Jung-citat som betyder mycket för mig. Och det var det här. Kommer det sanna konstverket är likt en dröm som låter en bild uppstå. Och så lämnar drömmen denna bild åt oss att arbeta med. Att dra slutsatser därur. Drömmen säger aldrig, detta är sanningen. Eller du skall. Alltså den är varken pretendent på att säga den totala sanningen eller moralisera inte. Utan den låter just den här bilden växa upp organiskt. Och då tänkte jag, ja, det ska jag försöka lita på i fortsättningen. Men det tar tid. Ja, men jag tänkte fråga Stefan här. Skulle du kunna tänka dig att man inkluderar det i den typen av utbildning som du kommer ansvaret för? Eller förlåt att jag kallar utbildning, verksamhet. Ja, verksamhet. Moralisk förberedelse för ett livs författarskap. Men ska man skämta om det kunde man ju tänka sig att man hade lektioner i konsten att läsa recensioner till exempel. Utan att bli förtvivlad. Vi har haft ett arbetspass. Ja. Det första. Som egentligen har varit 14 dagar av presentationer. På olika sätt. Det är knut. Ett antal handledare, personliga handledare som är knutna till kursen och de har varit och besökt kursen och pratat om sig själva lite grann. Men vi har redan vid flera tillfällen under den här presentationsrundan varit inne på just den här typen av frågor. Alltså för det första är de inte 13 år, utan genomsnittsåldern ligger på något och 30. Mm. Och drygt hälften av dem har debuterat. Det är mer som kadettskolan då? Ja, alltså det ska man... Nu har det ju väldigt lite med det akademiska universitetet att göra. Det är alltså knutet till Konsthögskolan i Göteborg. Vi sorterar under Konsthögskolan och har obetydligt med litteraturvetenskapen. Men
Skulle man försöka översätta det till en sorts vanlig universitetsnivå så är det väl snarast en sorts doktorandnivå på. Det man blir nyfiken på är ju i då samtalet kring de här texterna som deltagarna då ställer inför era ögon. Förändras ert eget språk? Det är svårt att svara på en sån fråga. Vad säger du, Ola? Ja, som sagt, det är ju omöjligt egentligen att säga inifrån om det egna språket förändras av den här sortens upplevelse. Men jag skulle vilja säga att den sortens samtal måste man föra antingen smått vansinnigt i sitt eget huvud, va? Ja. Eller med andra människor för att överhuvudtaget komma vidare. Va? Så måste man ta in och arbeta med andras texter. Ja, jag föreställer mig då att det här urvalet ändå måste omfatta personer som på något sätt inte tycker sig ha något annat val än att fortsätta skriva. Nej. Eller hur? Så är det säkert, ja. Ja. Så det är inte frågan om att förleda människor Nej. Till litteratur? Nej, Nej det, jag tror att det kommer att bli väldigt svårt att förleda de här personerna till egentligen någonting som helst. Ja. Och det var nog, frågade tidigare om det var svårt att välja ut. Det, man kan ha olika kriterier för sådana här antagningsförfaranden och pratade lite med folk som hade samma typ av uppgifter på Konsthögskolan till exempel. Och man kan alltså välja att ta mycket unga sökande. Nämligen sådana som man kanske har goda möjligheter att påverka och sätta spår i. Eller man kan välja sådana personer som man uppfattar redan har en så stark integritet så att det blir mycket svårt att sätta märken på dem. Och vi valde det senare alternativet. Nej, ändå kan jag inte låta bli att reflektera över det här förhållandet att det som vi idag uppfattar som litteratur när vi tittar på en äldre period, ta Swedenborg som exempel. Nästa gång det röda rummet så är det bokmässa och då kan allt hända. Sista ordet ikväll går till Astrid Trotsig. Jag har alltid avskytt uttrycket blod är tjockare än vatten. Att blodet skulle vara den enda gemensamma nämnaren som definierar och legitimerar familjebanden. Håller familjen samman i otvivelaktig lojalitet, gemenskap och kärlek. Till och med fiender måste försonas om de inser att det är samma blod som rinner i deras ådror. Att endast blodet har styrkan och kapaciteten att göra syskon, familjer, släkter oskiljaktiga. Måhända är blod tjockare än vatten, men kärlek är tjockare än blod. Thank you.